Jag det har sagt Arne Disney det inte dra täpan, det är jävlager är det att leva vi. Ja, nej. Ja, tror jag att han inte som han inte är. Och nej, jag styr inte nog. Men och spel är öliga gott i det. Vi visar det som vi inte har gjort alla innan Disney. Så ja, och nej. Till förra nog så spela Parsons sedan Logic. Är det som kan gå med ända nu? Kom igen mer kanske. Vi är framme för mot 17, det är 5 minuter efter. Vi har här alla sista minuter här den pura fri chansen över. Skott här så var lunchen men ja, nu det hade jag lugg alla där. Det ser rustigt upp motor men vi skulle ha varit kallt nog att vinna det igen, då skulle vi. Och det är nog spelare linje där. Jag kan ju att du äckliga väl nog till vi spelar henne. Ja, hon spelade en supergåndist och till glädje att vi har en så bra trupp till vi skiftar sin ut och i halvtid här att Lie blir mycket Michael jag tror det halvtid inte. Så det är så stadigt för att det kunde komma upp på linjen av VP och 17. Nej, vi får fram om ta vid har spalt så stället.